Jaha, då kom vi till mål. Det blev en andra plats i det Classic Safari Rally 2022. Vi ville ju verkligen vinna, men frivaxen satte stopp för det. Men vi lyckades göra till oss en andra plats, vilket vi är supernöjda över. Eller vad säger du, Henke? Alltså, fantastiskt. Alltså, vilka 9 dagar vi har haft. Alltså, jag tror jag har sett allt i hela Kenya också på de här dagarna. Alla djur och alla stenhål och diken och gamla flodbäddar och mycket snabba vägar. Ja, det har varit helt fantastiskt och vi kommer absolut komma tillbaka. Tack alla ni som har följt oss på e-motorsport. Tack Jeremias, du gör ett fantastiskt jobb. Vi kommer fortsätta göra såna här videobloggar när vi är ute på äventyr. Och visst kommer det bli fler äventyr, Henke. Absolut. Det här var inte, det var det första, men det var inte det sista. Skål. Skål. Hej då.